klockan är 2 på natten, 2:30 kanske. Attris hade tappat sin GPS. Det såg ut som att den låg mitt på vägen. Jag vill inte att någon bil ska köra över den och förstöra den eller någonting. Så jag får springa ett par kilometer. Försöka hitta den. Jag var sjukt trött. Men så när man vaknar till så bara får man ibland lite oro. Det gungar lite. Det gnager lite i masten. Min... Jag satt upp min sån här radarreflektor. Fast den ligger liksom och gungar mot staget. Så att jag måste fixa det för att det låter och kanske sliter också. Jag vet inte riktigt. Det är inte så bra om det gör. Jo, det var den. Oh. Det är så programmerat åldrande, både det här silikonfodralet runt och nu också bandet som har lossnat mer än en gång nu. Så... bara rent tur att Atris kommer tillbaka till sitt hem, båten liksom efter. Så, ja. Jag känner att det tog lite på kraften att segla när det är kallt så här. Och att inte riktigt sova ordentligt. Jag kanske bara ska ta lite melatonin och bara däcka kanske. Jag vet inte, jag får nog göra det kanske. Det är viktigt att sova. Viktigt att sova. Jag hämtar en GPS. Tappa inte bort den nu igen. Jag vet att du inte... Du ska nog få selan med den istället, tror jag. Jag vred upp värmen lite. Så nu har vi 12 grader där. Jag tror att det... Ja... 15 grader. Perfekt. Perfekt. Vi är på 3:an. Vi kan vrida ner till 1:an igen nu här. Behövs inte ha det så här varmt. Hur känns det med den? How do you feel? Ska vi se. Då har vi GPS. AirTag. Har du allt du behöver nu? Vill du ge dig ut på din utflykt? Du får gå ut nu om du vill. Ska du ut? Jag stoppar in i kattluckan. Enhanced operation. Okej, nu kan du gå ut om du vill. Funkar nervsystemet med den nu med alla apparater? Ja. Det verkar gå bra. Det verkar gå bra. Ha det bra, Atris. Sådana halsband kanske funkar för huskatter eller tamkatter, men inte för sådana här monster. Klockan är 4:15 tydligen. Inget bra. 10:00 när jag kanske kommer. Måste ju sova lite.
Sorry. Det kommer fågel på taket. Ja, nu tog jag av dig din GPS precis. Annars kunde du gått och skrämt bort den. Gärna. Det vore skönt. Så det inte blir massa fågelskit. Jag orkar inte. Borde ha ett större lopp. Kanske. Det tar rätt så mycket att segla på vintern, så jag hade vilodag igår och slappade mest. Jag sov inte jättebra på natten heller, så att jag behövde det. Men idag ska vi ut igen. Nu ska jag bara hämta Atris. Sen kan vi dra ut och segla lite. Härligt, härligt. Det är fint väder. Och det ska börja blåsa oss mycket i eftermiddag, så att bäst om vi kommer någonstans innan dess. Yeah. Inga båtprojekt är snabba, sägs det, men jag hade köpt den här plåten på skrot på Gotland. Och med en stor slangklämma så kunde jag fästa den här som skydd mot, så att inte säcket går emot röret på reflexen. Det blir bra, tror jag. Det blir bra. Jag tror att jag har kommit fram till vad jag ska ha. Lack eller olja på mitt trä. Och tyvärr så tänker jag nog ta olja på grund av halkrisken. Det är ju teak eller någonting. Och det blir fult så jävla fort bara när man inte oljar in det flera gånger per år. Men hellre att det är svart och inte lika halt än, särskilt om det är lite is eller lite kallt så här. När det blir ett litet islager på lacken så blir det bara som blank is och jättelätt att halka. Så det får nog bli olja ändå i sittbrunnen och sånt där. Men först tänkte jag slipa ner allting så det blir fint ett tag och sen olja in det. Försöka olja flera gånger per år kanske, men kommer man det liksom? Jag vet inte. Hej gossen! Hej! Har du sovit där?
Den som inte är ute och seglar i november, snart december, missar verkligen någonting. Frågan är vad? Nej, det är supernice. Det är supernice ute ju. Klipp till storm i eftermiddag. Yes, där kom vinden. Vi får se. Jag ska kolla hur lång tid vi har på oss innan det ska bryta ut. Det är inte mycket vind alls här. Händer ju inte så mycket där. Jag klädde mig som fasen idag för att jag i förrgår blev nog lite nedkyld för länge och väldigt, väldigt trött igår. Och sov lite dåligt som sagt, men nu har jag väldigt mycket kläder på mig och flytväst och är rätt så varm. Börjar redan bli lite sugen på lunch, men kanske vi ska slå och segla åt andra hållet istället. Jag vet inte, jag tror vi har mer plats åt det hållet nu, så vi kanske ligger kvar här bara lite. Och solar. Vi fick lite vind, men vi måste göra ett slag om en liten stund då för att det är grunt. Det ser ut som vi kan, annars ser det ut som att vi nästan kan hålla rakt mot Öresundsbron. Det krävs typ med den här båten i alla fall att man har båda seglen uppe hyfsat för att kunna gå upp mot vinden så mycket som möjligt. Man kan nog segla den väldigt, väldigt långsamt med bara storseglet även mot vinden, men det kräver väldigt mycket finess och det kräver också att det blåser lite så att det liksom inte
Så man inte tappar farten helt och tappar manöverförmågan typ. Man måste hela tiden också justera då hur mycket utskotat seglet är så att man får någon kraft från det. Det går liksom inte att ha det för tight då särskilt, för då kommer man ingenstans. Men nu gör vi nog 3 knop igen. Det är nice. Plockade fram rorkulten här lite för att kunna styra härifrån. Så kan man sitta här i lä och styra, eller här under sprayhooden. Och jag lagade lite mat, samma som igår. Fast jag gjorde det på reflexen så det blev lite mer mosigt. Så nu ska jag äta. Nu ska jag äta. Lazy Jackson. Hoppas att vi inte kommer i kapp det där regnvädret, eller tvärtom. Det ska börja regna vid 3 eller någonting står det, men det omringar oss mer och mer. Vi har säkert 2 timmar kvar. Det går ganska fort nu i medvind, men vi använder i princip bara storseglet. Man gör inte så mycket. Jag försöker plattlänsa så när seglet är på ett segel på varje sida, men ja, det vill bara inte riktigt. Jag tror att det är lite fel vinkel också. Och det är också lite störigt att göra det, för att det blir väldigt obalanserat om man inte har autopilot igång och lagom vind typ. Irriterande. Jag såg inte att jag hade hissat seglet med Lazy Jackson på styrbordssidan trasslat. Men
Nu skulle jag behöva typ, ja, skulle kunna bara svänga upp mot vinden en liten stund och försöka få till det där. Kanske ska det, jag vet inte. Okej, åtminstone plattläns lite. Men jag har inte fixat det. Det känns som att det går fortare när man plattlänsar, men samtidigt så kollar man på GPSen så idag så gör det inte jättestor skillnad. Det kanske är lite skillnad. Jag vet inte. Vi gör ungefär 2,8 knop oavsett, känns det som, ungefär. Regnet är här. Jag drog in rullen för att inte ha för mycket vindfång nu. Borde kanske tagit ner storseglet istället egentligen, när man har medvind så här. Det blir lättare att styra. Men ja, det gick snabbast så här. Och regnet och vinden kom samtidigt, kan man ju säga. Så att kommer väl en vinterstorm här och blåser in oss. Så vi gör väl 5 knop, 6 knop kanske nu. Men det är ju helt okej för att det är medvind och det blåser åt rätt håll. Det blir spännande att lägga till bara när det är så här. Shit. Snö igen. Det snöar också. Perfekt. Perfekt. Snö och regn. Är det bättre att det snöar, för då blir man inte lika blöt. Vi ska se vart under bron vi kommer hamna. Jag fixade seglen så jag har genoan istället. Oh, det tråkiga med att förfrysa fingrar är att de blir bara mer känsliga. De blir liksom aldrig härdade. Oj, flygplan. Och nu så dog vinden typ av igen och vi har bara genoan uppe. Så nu går det långsamt istället igen. Väldigt långsamt. Vad 17. Underbart, underbart. Underbar tid att vara ute och segla. Kan jag rekommendera starkt. Man missar något om man inte är ute. Vinden tog av lite, men kanske det är vind där borta. Det mörka på vattnet ser ut som vind. Den lär ju komma när som helst, så får vi väl en ny skjuts kanske. Där finns det ju vind, fast de är lite högre upp än jag.
Där kom vinden. Där kom vinden. Hoppas inte allt far. Ja. Vi kom precis i rätt tid innan vinden drog igång rejält, kändes det som. Kändes det som. Oj, oj, oj. Oh, bra. Fick veta att min VOF har kommit så jag kan hämta ut den. Kanske till och med idag. Coolt.